nu, Fredrik. Kan du förklara, Peter, vad ett Herre Jösses solo måste innehålla? Ja, ett Herre Jösses solo måste innehålla tapping. Sway. Vänta här nu. Nej, sway. Ett. Tapping. Okej. Okay. Aj. Nu håller jag på att dö. Ett. Tapping. Okej. Okay. Nummer två. Två. Svep. Nej. Nummer två. Svep. Och nummer tre. Jävligt snabb legato. Nummer tre. Jävligt snabb legato. Legato. Och nummer fyra. En gitarrmin. Nummer fyra. En gitarrmin. Johan Strände är lite frågvis angående Herre Jösses solot. Hur kan man höra en gitarrmin? Ja, hur? Undrar jag, Peter Henningsson. Ja, det är ju så att munnen fungerar ju som resonanslåda ibland. Så när tungan rör sig bland tänderna, vad händer då? Matresterna trillar ur. Precis. Och har man då ätit diamant så smattrar det ganska bra i golvet. Ja. Vilket resonerar upp i gitarrmikrofonen. Och sedan hör man att det är ett Herre Jösses solo. Är det ungefär som spartiklar eller? Också.